Det går ju som sagt att kombinera optioner i nästan oändligheten. Men en strategi som väldigt många gillar, är det är ju att just sälja sina aktier dyrt och sen köpa tillbaka aktier billigt. Och med hjälp av optioner kan du faktiskt skapa den här typen av avkastningsmöjlighet. Detta kallas för en såld vagga och hur det funkar i praktiken, det tar jag och Tomas och reder ut. Så jag lämnar över ordet till mig och Tomas hos Nasdaq. Men du Thomas, De här grundpositionerna, mm. de kan man ju kombinera ihop. Det här blir ju lite mer avancerat, mm. men det är ändå intressant att, att bara förstå att man kan ju bygga det här nästan i all oändlighet. Exakt. Kan vi inte ta någon vanlig sån kombination, någon strategi? Det kan vi göra. och Vi har ju pratat om en covered call där vi utfärdar en köpoption mot innehav. Och vi har pratat om en utfärdad säljoption. Och Man kan kombinera de två. Mm. Så Låt säga att du har... då... En aktie står i 100 kronor. Du är beredd att sälja på 105 ja. och du är beredd att köpa fler på 95. Det är ju ganska vanligt. Man tycker att ja, det rör sig en del i aktien. Då kan du alltså utfärda köpoptioner så att det blir som en covered call på 105-nivån. Du kanske får 3 kronor för det. Samtidigt så blir du plocka på dig fler aktier vid 95. säger vi Då ja. Och så får du 3 kronor för den optionen. Du får alltså in 6 kronor. Och Dina åtaganden är alltså att du, du har förpliktigat att sälja på 105 och köpa fler aktier på 95. Just det. Och 6 kronor är inte alls dumt. Alltså. Om du, aktien står i 100 kronor... 6 mm. kronor på några månader det är ju 6 och på årsbasis blir det väldigt mycket. Så, så kan man också äh, agera. Och Det här var ju genom att både utfärda en option och utfärda en säljoption. Mm. Vad kallas den här strategin? för då? Ja, Den har ett lite konstigt namn. kanske. Den heter såld vagga mot innehav. Aha, okay. Namnet vagga kommer egentligen för att om du köper bara strategin vagga så ser det ut som en vagga ungefär, och med lite fantasi. Just det. Men det här är motsatsen. Precis. Och så har du aktier också. Ah. Och, och Det här kan låta kanske så här utfärda köpoptioner och säljoptioner. Intuitivt kan det låta lite som sagt obehagligt. eller något sånt där. sånt Men som sagt den här förpliktelsen är att du säljer på 105 eller köper fler på 95. Och Kan man leva med det mm. Så. Det är den riskbilden man har. så att säga och Det kan bli väldigt gynnsamt om det rör sig ganska lite. Ja, för står den still någonstans där i mitten, mm. då får du behålla premierna på båda. Ja. Och då kan man göra nästa, samma strategi igen bara lite längre fram i tiden. Exakt. Och skulle det gå upp ganska mycket, så går du upp över 105 så har du all, och du blir av mina aktier då, så har du fått in 6 kronor. Så I praktiken säljer du på 111 kronor. Just. Fem upp på aktien, och 6 kronor i premie. Så det är inte heller så tokigt. Sold mm. vagga mot innehav, det är precis det vi har pratat. Hur det skulle se ut visuellt, ja det ser vi ju här. Så det vi har då alltså, det är att utfärda en köpoption. Den är på en bit upp. Och sen har vi att utfärda en säljoption, den är på en bit ner. I exemplen så fick vi in 3 kronor i premie för både köp och säljoptionen. Så totalt 6 kronor i premie. Det här är vad du får in. Så det är din maximala avkastning. Vi kommer ihåg att när vi utfärdar den då har vi en begränsad uppsida. Och Köpoptionen, när du utfärdar den då på en nivå högre, ja, då ger du ju någon annan rättigheten att köpa dina aktier. Så det betyder i praktiken att du får sälja. Så Här ser vi ju då effekten av köpoptionen. Om nu du utfärdar på 105-nivån, ja, när aktien då går över 105 då kommer ju någon annan vara intresserad av att köpa dina aktier. Så där någonstans då får du sälja. Du får sälja till ett högre pris. Och om nu aktierna skulle falla tillbaka i och med att du har utfärdat en säljoption, putt, då har du gett någon annan rättighet att sälja till dig. I praktiken får du alltså köpa aktier. Så då märker vi att om aktien nu går ner i pris, ja då får du köpa lite billigare. Så fördelen med en sån här strategi är att du då får dubbla premier. Och du skulle kunna använda det för att försöka sälja högt och köpa lite billigare. Vi ser jämförelsen här med en aktie. Äger du en aktie på 100 kronor, ju mer den går upp tjänar du, ju mer den går ner förlorar du. Medan riskprofilen i en såld vagga blir ju att om nu aktien faller, ja då kommer du i din option förlora pengar, men det är ju en dämpad förlust. Och du får ju alltså köpa aktier till ett lägre nivå lägre pris. Om du sen då tror långsiktigt på de aktierna kan ju det ändå vara gynnsamt. Och vi märker att ju mer aktien stiger, då hade du tjänat mer på att äga aktien. Men din strategi här var ju att försöka sälja till en högre nivå. Så du kommer att bli av med dina aktier här, helt enligt din plan. Så än en gång, optioner, det handlar om att ha en på förhand bestämd uppfattning. Vad är det jag vill åstadkomma? Genom att sälja en vagga mot innehav. Då kan du då försöka sälja på en högre nivå och köpa aktier på en lägre nivå. Det är syftet med den här strategin. Än en gång, ha det klart för dig. Vad är det du vill åstadkomma så kommer det vara lättare att utvärdera? dig. I nästa klipp, då ska vi ta och kolla lite på formalia och good to know när det kommer till optioner. Det här vill du inte missa.